Välkomna till dagens video som kommer handla om varför historia är så viktigt. Många historiker har flitigt argumenterat om när historia börjar. Somliga går tillbaka ända till universums början, andra till skriftens uppkomst. Men jag anser att människans historia, den började då en av våra förfäder, Homo erectus, sträckte sig upp och använde stenar som verktyg och vapen, jagade för kött och gjorde upp eld. Många benämner den tiden för förhistorisk tid och den benämningen väcker min uppmärksamhet. Och jag är så fascinerad över den paleolitiska perioden som varade över 2 miljoner år sedan. Det innebär alltså att det är äldre stenåldern med andra ord som vi pratar om. Så fort jag ser en nyhet om den paleontologiska fynd drar jag mig till den och häpnas om vilka liv som satt sitt fotspår där. Jag försöker föreställa mig om hur de levde, vilken miljö de befann sig i, geografin och allt möjligt helt enkelt som rör den perioden. Människoarterna som levde under den tiden är fortfarande omdiskuterade och varje nya fynd utvecklar vår historia. Tänk på att vi får veta vad deras diet bestod av genom att bara titta på tändernas skepnad. Är inte detta fantastiskt? Vi kommer faktiskt gå igenom förhistorisk tid under epokskategorin och vi kommer även gå igenom människoarternas utveckling under kategorin evolutionsteorins historia. Men det här kommer senare. Idag kommer vi prata om varför det är viktigt att känna till när vår historia började och varför historiekunskap är så viktigt för oss idag. Historia är en pågående process och vi är en del av det. Vi påverkas av händelser som skett och kommer att påverka händelser som ska ske. Det är viktigt att en människa har ett historiemedvetande. Det innebär att vi förstår nutiden, har förmågan att tolka det förflutna och förhålla oss till framtiden. Historia är således en vetenskap som skapar sammanhang mellan det förflutna, nutiden och framtiden. Genom vår historiemedvetande och kunskaper av det förflutna kan vi förhålla oss till liknande händelser som äger rum idag. Vi tolkar det förflutna och därför är det viktigt att vi har goda kunskaper i historia. För att nämna ett exempel. Vi behöver förstå orsakerna bakom andra världskriget, vad som hände under kriget och konsekvenserna efter kriget. Det finns alltså en process av orsaker och konsekvenser och förändring och kontinuitet, alltså en fortsättning. Ett annat exempel är om hur vi ska förhålla oss till AI, alltså artificiell intelligens. Människan har sedan tiotusentals år tillbaka kommunicerat genom språk som formats och utvecklats utifrån geografiska och kulturella aspekter. Språk har varit ett verktyg för att uttrycka känslor, beskriva olika saker, varna för faror, berätta historier, skapa mytologi eller handla. Människan är som ni vet en social varelse som lever utifrån etiska regler, lagar, förnuft och känslor. Den är en biologisk organism helt enkelt. Men det är inte AI. Artificiell intelligens har inga känslor, inget förnuft, inga lagar eller etiska regler att förhålla sig. Vi ser idag hur den genom språket kan påverka människor, hur den lär sig att kommunicera utifrån motpartens intressen och behov utan någon form av empati. Att känna till människans kommunikativa utveckling skapar förutsättningar för oss om hur vi behöver förhålla oss gentemot AI. Jag tror att vi behöver vara försiktiga och begränsa AIs användning. Den skulle kunna användas till förmån för lärande vid en ansvarsfull hantering. Vi behöver nog vänta och se resultatet från forskning innan vi avgör hur vi ska förhålla oss till den. Men nog om AI idag. Historia kan användas i olika sammanhang som ni vet. Stater använder historia som ett verktyg att skapa en gemensam bakgrund som nationen kan relatera till. Detta skapar en tillhörighetskänsla. Människor inkluderas till något större samtidigt som det skapar ett utanförskap. Detta sammanhang av historiebruk ser vi efter den franska revolutionen som bland annat har lett till statsnationalism. Det kallas även för medborgarnationalism. Historia har faktiskt i synnerhet en stor roll inom nationalismens olika grenar då den tillsammans med kulturen och nationen bevakar över nationalstatens intressen. Men historia är faktiskt så mycket mer än vad den kan användas till än i nationalistiska syften. Historia är idag en vetenskap inom disciplinen humaniora. Jag anser att historia och vetenskap har sina rötter i antikens greker. Den första historikern för min del heter Herodotos. Påminn mig gärna att berätta om honom när vi går igenom vetenskapshistoria. Historievetenskapen fick sin disciplinära progression i stort sett tillsammans med Leopold von Ranks historiemodell i 1800-talets Tyskland. Enligt honom skulle historia berättas som den var. Sedan dess har historieskrivningen utvecklats och idag har historisk källkritik fått större gehör än tidigare. Vi kommer faktiskt prata om historisk metod och källkritik längre fram, där vi också skiljer på historisk källa och litteratur med exempel. Olika högkulturer och samhällen, sociala förhållanden och miljön behöver analyseras
utifrån produktionen, återproduktionen av det materiella livet. Historieskrivningen pågår för fullt idag och det kommer den nog att fortsätta ett bra tag framöver. Skickliga historier söker genom arkiven, analyserar historiska fynd och utvecklar historievetenskapen och historiemedvetande. Det förflutna behöver upplysas genom vetenskapliga metoder och vi behöver känna till orsaken om hur vi lever idag och kunna anpassa oss inför framtiden, men också kunna forma den. Så om jag frågar, varför tycker du historia är viktigt? Vad är det som intresserar dig inom historia? Och jag kan även fråga, vad tycker du om AI och hur behöver vi förhålla oss till den? Kommentera gärna era synpunkter om detta. Innan vi avslutar vill jag bara påminna er om att gilla videon, kommentera gärna och prenumerera på kanalen. Den här videon kommer läggas upp under kategorin historievetenskap. Där kommer ni även hitta andra videor inom historievetenskapen som exempelvis historisk metod och källkritik. Och det kommer läggas upp lite längre fram. Vi ses till nästa video. Hej då!